okej, okay, jag har alltid velat vara en så här hjälpsam person som alltid vill hjälpa alla människor som är i nöd. Och jag åkte förbi med bilen och jag såg någon sitta där och jag tror det är en tiggare. Jag tror det är någon som har dåligt med pengar helt enkelt och inte ätit på länge. Så jag ska gå fram och se om han vill ha något. Tja, hur är det med dig? Sorry, me don't understand Swedish. You want some food or money? Yeah, money or food. It looks like you're cold. Yeah, I'm very cold. Freeze? Yeah, very freezy. Don't have anywhere to live. No? No. Take my card. Oh, can I get the whole card? Yes, it's credit. You can take everything. Can I get your PIN code? Yes, I write it down. Oh yeah, thank you. You're a very, very nice and generous guy. No problem. You have a girlfriend? No. Oh, if you have a girlfriend, she gonna be very happy with you. Yes, go and eat something now. I'm gonna eat something good now. Good. Yeah, thank you. God bless you, my friend. No problem. God bless you, my friend. No problem. No problem. Fan, är idioten åkt eller? Ja. Så vanligt. Det bästa som finns här. Lättlurade svenskar. Bara ringa polare. Tjena, det är Nippe. Absolut, du. Bokar du ett jävla schysst bord ner på Sturekompaniet i Stockholm ikväll eller? Absolut, då. Det var någon dum jävel här som gav hela kreddakortet. Ha kod och allting. Du vet ju det här. Godtrogna jävla svenskar. Fixa lite hum med brudar och ladd också. Det här kommer bli fett ikväll alltså. Ja men du, snacka med Gabriella med. Ja precis, hon med de där stora rattarna. Det här kommer bli alltså top notch. Det bästa jag vet är att bara blåsa massa jävla folk. Förresten, ring dit Alice Don Denim också så du kan lista på en jävla skön spellista. Trevligt, vi hörs. See you motherfuckers. What's poppin? Tja sin helvete allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Yes, som ni såg var inte jag med i bild från början. Det var för att jag och Jack har fått ett samarbete med Slits. Vi ska klä av oss nakna och vara med i någon slags tidningsupplaga. Tjejtidningen? Ja, tjejtidningen. Det är bara finns för... den? Ja, jag vet inte. Farsan hade ju ett par stora exemplar hemma, det vet jag. För jag kommer ihåg på tiden när man gick på serie som helst när man satt med HP CRT-skärmen. Kommer du ihåg det? Ja, det kommer man jämt brudar som bakgrundar, Slits och grejer. Ja, fy fan vad gött. Elin Grindemur vet jag att man tyckte om jävligt. Hon hade så futtiga läppar. Och alla ni som är gamers, kommer ni ihåg den tiden man alltid spelar på CRT-skärm? Helvete vilken skillnad det var. Mm. Nu idag finns det ju skärmar som är jävligt bra med 144 Hz och skit. Men i början när plattskärmen kom, det var ju katastrof. Ja. Och bara 60% kommer jävla. Det gick inte spela. Kommer fucking geting mitt jävla. En geting. I alla fall, anledningen till att vi står här idag och valt den här inspelningsplatsen så ser lite mörk ut i bakgrunden här för att det är storytime på gång. Mm. Plus att det blåser storm ute. Så att vi vill ju att ni ska höra vad vi säger. Ja, det är faktiskt ganska sjukt. Det har börjat blåsa jävligt mycket i den här jävla stan. Ja, det har varit jättebra sommar och allting. Och sen nu när hösten kommer det bara... Ja. Det är kallt som fan och det blåser hela tiden. Ja, faktiskt. Men i alla fall, vi ska som sagt göra en storytime. Och det kommer vara två stycken helt olika historier. Mm. Jacke var med om det här igår. Igår faktiskt. Och... Ja, det var när jag var i Örebro, men vi kommer komma in på det här, för Krille kommer börja med sin storytime. Yes, och den här storyn uttalar sig, alltså, om man spolar tillbaka många, många, många år, när vi var lite mindre. Och som sagt, jag kommer prata om den här storyn i andra hand, för att det finns namn som inte får komma fram i den här storyn också. Och som sagt, det är miljonbelopp, saker och ting det här handlar om. Så jag kommer prata om som om jag var med i det här, så får ni spekulera om jag var med eller inte. Men som sagt, jag kommer inte säga att jag... Bara med rakt ut så här. Mm. I alla fall, det började med att vi var runt 13-14 år. Och ni vet hur det är när man är 13-14 år. Man tycker att allting som man inte får göra är jävligt roligt att göra. Och vi gick som sagt i skolan tillsammans. Den här personen och två stycken av hans personers bästa kompisar. Och vi gick förbi, eller jag säger vi nu för att det ska låta bättre. Vi gick förbi den här anläggningen varje dag. En dag så beslutar sig de här tre kompisarna, det här kompisgänget, att fan vad roligt det skulle vara att göra den här saken. Så att de börjar planera lite smått och smått och en dag så fick de nog liksom, de hade liksom, du vet, det är någonting man verkligen vill göra. Man vet att man inte får göra det, men man vill så gärna göra det ändå. Ja, så en dag så fick de här tre grabbarna nog. De hade med sig en avbitare och gjorde första intrånget till den förödelse de här grabbarna kom att skapa. I alla fall, de går fram till ett stängsel. Den här, där det här sker, det är inhägnat, det är med elstängsel.
med taggtrådar upp till. Och det enda sättet att komma in är att klippa upp stängslet. Så att de här tre grabbarna hade fixat en avbitare. Så att de klung, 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 klung. Och sen gjorde det så att det var som en magic door. Du vet ungefär när man tar hem en tjej och sen så blir det en magic door som öppnar upp. I alla fall. Så att de här tre, vad heter det, grabbarna började utforska det här området. Och upptäckte ganska snabbt att fan, här inne kommer det kunna finnas jävligt mycket att göra. Men problemet är att det här var mitt på ljusa dagen. Och de här grabbarna ville vänta tills det blev lite mörkt. Så att de kom tillbaka när det var mörkt. Men tyvärr då så jobbar de på det här området, så att de var tvungna att avblåsa. Och då var det ju ännu mer så här att, vad fan, vi vill verkligen göra det här. Nu förstår man ju inte varför de här grabbarna skulle göra det här, men de beslutade sig i alla fall för att vänta en dag. Sen dagen var kommen, laddningen var kommen, och det började skymma. Klockan var väl runt den 17-18, alltså 5-6 på kvällen, när de här tre individerna lyfte upp skjutnätet, gick in. I alla fall på det här området så fanns det militärbilar. Militärbilar som skulle skickas till Lettland. En militärbil var värd minst 200 000 kronor. Och de var nyrenoverade, motorn var perfekt skick, de hade bytt alla fönsterrutor. Och de hade gjort dem redo för, jag vet inte om det var någon uppvisning eller om de skulle ut i strid. Som sagt, det här var väldigt många år sedan, det är nog fan en 15-16 år sedan i alla fall, det är helt sjukt. I alla fall, de här tre grabbarna tar sig in på området. På det här området så finns det också en lagerlokal som de har sett dubbla hänglås på. Det var inga problem, en kofot kan ju ta sönder det allra mesta. Tuvorna. Ja, exakt, de här grabbarna spräcker hänglåset, går in, där finns det brandyxor. Det finns en jävla massa tillhyggen. Och de här grabbarna beslutar sig för att fan, nu jävlar. De tar varsin yxa, väljer ut den första bilen som de här grabbarna ska utföra sitt dåd på. Boom! Sätter yxan i vindrutan på första militärbilen. Kras säger det. Hela jävla rutan bara spräcks. Man spräcker hela rutan så man kan öppna, vad heter det, bildörren inifrån. Och man kommer inne. Allt är nypolerat där inne. Boom! Man sätter en skruvmejsel, instrumentbrädan, släcker allting. Det fanns även nycklar till de här som stod i förrådet. Jag vet inte hur de här tre individerna tänkte på den här tiden. Men det är ganska komiskt att de gjorde det. I alla fall. På ett par timmar hade de massakrerat alla bilar som stod där inne. Och de här bilarna som sagt var värderade till ungefär 200 000 kronor styck. Och folk gick ut med hundar och sånt på, vad heter det, den här gångbanan som var utanför. Och de ringde givetvis polisen. När polisen kom till platsen var det redan för sent. Alla bilar var totalt sönderslagna, de var kvaddade. Det fanns ingenting kvar av värde på en sån här bil. Kan man säga att de var pulveriserade? Ja, det kan man säga. Och de här grabbarna hade även varit så smarta så att de hade öppnat upp motorhuven och slagit med yxan och förstört hela motorhuven också. Så att det fanns ingen chans till att de här bilarna skulle kunna starta. De här grabbarna skyndade sig hem. Var och en till sitt. Den ena kom hem till sin pappa, den andra till sina föräldrar och den andra till sin mamma till exempel. Och de här grabbarna kom hem jävligt oljiga. Med tanke på att de har ju varit med och förstört nya World Trade Center skulle man väl kunna säga att det finns här i Vadstena. Ja. Och de möts av svaren, oj helvete, har de jobbat på någon jävla bilmack eller? Jag bara, nej för fan, vi har bara varit ute och lekt. Och dagen efter i tidningen givetvis så står det ju att det har blivit intrång på ett militärområde och alla bilar är helt sönderslagna och nu söker de som har gjort det här. Jag visste ju vilka som hade gjort det här, men ni vet ju hur det låter när man liksom är i kriminella kretsar, golar och inga polare. Jag tänkte precis säga samma sak. Ja, i alla fall. Så att de satte ut en liten award. För det som inte vet vad award är, så är det hittelön eller typ så här. Du får pengar om du kan avslöja någonting i utredningen som kan avslöja vilka personer det var som gjorde det här. Och den uppgick först till 100 000. Men i slutet när det inte fanns några spår så var det nog upp mot närmare 1 miljon. Folk kan tro att jag snackar skit, men alltså det var så pass mycket pengar för att det fanns värde i de här. Och man vet ju fortfarande än idag inte vilka det var. Och jag vet ju vilka det var, men som sagt, jag kan ju aldrig avslöja det. Men det här får ju gå i graven med mig, vilka det var som gjorde det. Nu kommer folk spekulera som den andra historien. Du var ju med på det också när ni låg med de här hororna på det här mansionet. Saken är så här, har man lite brain som jag har, alltså jag får ju saker och ting förklarat för mig. Man kan säga lite att jag är som en spelpjäs på en schackplatta.
Faktiskt. Men i alla fall, det finns mycket mer att berätta om det här, men det här var lite kort och jag tycker den är jävligt spännande, för jag vet ju själv hur det var när man var liten. Jag önskar ju nästan att man var med på det här. Men tyvärr så var jag ju inte det, så det hade varit jävligt kul att vara med och liksom kunna bli lite olja och skit. Men den var en jävligt bra story och den kommer jag leva kvar. Den kommer jag berätta för mina barn, så kommer jag berätta det för dina barnbarn, så kommer jag berätta det för dina barnbarnbarnbarn, så kommer jag berätta det för Bullebompa och resterande av Cristiano Ronaldo och söner längre fram i tiden. Det är nice. Ja, och nu är det Jackes tur. Jag har faktiskt också en story här, men den kommer jag inte dra idag. Kommer du ihåg den där skroten vi hängde på som små? När jag torskade för det där med lastbilen. Där kommer jag ta en annan video. Men jag ska i alla fall inte min story här, och det hände faktiskt igår. Det var en till sak vi kan ta en annan. Kommer du ihåg när vi kastade stora isblock på den där ytterdörren och de tog gisslan grannarna? Ja, de tog in Johansson. Ja, den måste vi också ta. En kompis vart gisslan tills polisen kom. Det slutade med att en kompis pappa var tvungen att komma och försöka ta sig in i huset och befria honom. Men den tar vi i nästa story time. Ja, det tar vi nästa. Nu är det Jackes typ. Ja, men i alla fall, som de flesta vet så har jag ämne gjort slut för ungefär 2 månader sedan. Och jag har gått vidare och jag mår bra och allting, och det blir så att man letar sig fram. Så att jag träffade en tjej igår i Örebro. Hon kallas Jessie. Och i alla fall, vi hade en soft dag. Hade vi. Vi satt och drack lite och funderade lite mer på vad vi ska göra mot kvällen. Då tänkte jag, men fan, vi kan ju dra till Strumpan. Det är ett rätt schysst uteställe. Ja, Strumpan är ju strumpis, det ligger ju liksom i Örebro. Ja, men så vi gick dit i alla fall. Och det började jävligt bra. Det började som vanligt när jag krillade ute. Det kommer fram jävligt trevliga människor, tar kort och pratar och ger oss liksom hyllningar. Så jag kände mig ändå lite så här att det är ingen fara idag liksom. För jag vet ju vad vi har sagt och grejer, att Örebro är inte det bästa stan att gå själv kanske. Nej. För det finns ju risk att man blir plockad direkt. Ja, det kan det bli, men då är det som farsan säger: fan, drar upp 2 raketgevär, är det någon som gör något? Tjung, bort med 2 missiler och du bara smäller och du bara kastar in. Och så skruvar du kulan som de gör i Wanted. Du ser att den kommer med en stor kopo. Du bara, och så bara, ja, det är sjukt. Nej, men vi satt där i alla fall och drack lite, eller vi stod ju på Strumpan och det var jävligt bra kväll faktiskt. Det var jävligt trevligt folk och du vet det där, den där oroligheten som jag haft i kroppen hela dagen nästan. För jag visste att Örebro är ett jävligt dåligt ställe. Och gå ut när jag har grabbarna med mig, jag har ingen backup med mig, det kan sluta illa. Ja, den är fan inte bra. Men jag känner mig ändå bekväm med just det där sällskapet jag har med, att det är ingen som kommer göra någonting. Det kändes som det, då det var så till början. Men i alla fall, då går vi i alla fall ut på Strumpis uteplats där man står och röker. Så satt jag på en bänk. Ja, på trädgården där. Så satt vi på en bänk så här. Så kommer det fram en kille och sätter sig bredvid mig och börjar härja direkt och undrar om våra videos då. Ja. Och det är ingen... Sa han inte typ såhär, du hade sagt N-ordet eller? Ja, att jag har sagt N-ordet, och jag kan ju säga att den rösten han hade och den blicken, det var ju inte liksom för att ge mig en korv med bröd och snacka med mig. Var det en somalisk brytning på rösten? Ja, det var det. Men han visade agg direkt, gjorde han. Och jag tänkte så här, jag har ju inte grabbarna här och jag är ju stendöd om jag får folk på mig nu. Men det slutade i alla fall med att Jessie, hon jag var med, hon sa i alla fall till henne och typ bara dra. Alltså bara den hålla käften, vi vill inte ha några problem. Och där triggar upp han extremt mycket. Och då börjar han till och med hetsa mot henne. Och där, då undrar jag om man tänker sig kille. Hur fan kan du stå upp som kille mot en tjej så här och göra så här? Ja, det är helt sjukt, det är helt sjukt. Men det gör de i vissa kulturer, tyvärr. Då har vi en kille alltså som är kapabel till att eventuellt slå en tjej. Och jag är i ett sånt jävla dåligt läge, för Jesse är ju upprörd som fan. Och han är upprörd som fan. Och sen kommer det en massa andra tjejer som är på hans sida. Och du vet, det börjar spottas och grejer. Och det blir världens gruff alltså. Det blir världens liv blir det. Och jag står och skriker alltså på vakter och allting. Jag står och skriker på dem som satt bredvid oss. Och satt alltså 8 tjejer bredvid oss till höger. Jag sa, kan någon kalla på vakt eller? Nej, vet du varför? Jo, för att det var tjejer som inte gillade mig eventuellt då. Ja, det är som vanligt. De bara sa så här, ja men varför skulle vi göra det? Alltså herregud, ja, alltså. Vart fan går gränsen? Ja, vart går gränsen? Och då tänker jag så här, visst, vi kanske har sagt dumma saker och allting, men är det verkligen värt att gå fram och börja slåss för det? Ta lite saker med en nypa salt liksom, vi är inga onda människor där, inte vi? Ja, så där, vi fick byta inspelningsplats för att det kom 1500 gubbar och skulle spela bögsquash, eller vad fan heter det? Ja, jag vet inte vad det heter, men det kom i alla fall massor personer och vi stod utanför ett företag, det såg inte bra ut, vi kan inte stå där helt enkelt. Om jag ska vara riktigt ärlig så såg det ut som att vi skulle göra ett bryt. Det såg ut som att vi skulle göra ett bryt, ja. Vi hade fullt med kofötter och skit med oss också. Ja, men jag ska slutföra min berättelse lite snabbt här. Som sagt, vi är ju inte direkt onda människor och det där folk tror att vi är på sociala medier, att vi är sexister, rasister och allt möjligt skit. Men vi är ju inte det verkligt, de som känner oss vet hur snälla vi är. Och därför när man kommer i den här situationen, då blir det lite knäppt. Och plus att jag var 10-11 mil hemifrån, så fick jag lite panik. För jag visste att jag kan inte göra någonting tillbaka nu, för då är jag
direkt. Alltså det, jag är tvärsör direkt där. Bra inlevelse där, brorsan. Ja, men det är ju så. Ja. Men det slutade i alla fall med att det kom en vakt och vi fick prata med vakten och vi fick gå bakom Strömpis med vakten och in i en taxi och grejer. Men en sak som ändå var sjuk som jag reagerade på. När jag varit ute på krogen innan, om det blir gruff, om det är två som börjar bråka, då brukar de oftast ta isär dem så långt ifrån varandra som möjligt. Här var det att när vi gick med den där vakten, då kommer vi fram till den här killen igen. Och då ska vi stå och diskutera om vem som har rätt och fel. Och då var det ord mot ord enligt vakten. Och båda vi fick stanna kvar på stället. Det är jätteskumt tycker jag i alla fall, men vi valde att gå därifrån. För du vet vad som skulle hända åt, annars. Så vi valde att gå. Men det var en jävligt trevlig kväll i alla fall. Och men ja, det var jävligt trevligt, men jag vet inte vad jag ska säga mer. Det var det som hände. Det var lite kortfattat, men det kan bli begruff. Kom ihåg det. Har du gjort något dumt, åk för fan inte själva. Gå fan inte ut på krogen själv då. Kan du inte berätta vad ni gjorde på hotellrummet? Det här kan vi dra en annan gång. Vi var som sagt tvungna att byta inspelningsplats och nu kommer vi jävligt nära kameran för nu måste vi hålla i helveten. Det är, alltså jag säger det, i Vadstena, nu måste vi komma in för nu börjar det blåsa in i helvete. Fan. Det börjar blåsa, det är någon jävla storm här inne. Ja, och det är som vanligt, om ni undrar vart vi står så står vi där vi är hemma, vid skräpet. Skräpet, ja. Men i alla fall, folk har börjat spela massa jävla squash och skit i den jävla stan. Jag har ju sagt det, fan jävla polerböga, gör något annat vettigt istället. Squash. Ja, squash, jag jackar bara squash racket. Men i alla fall, det spelar ingen roll. Hoppas ni njöter den här jävla videon nu. Ja, det var en liten kort storytime. Men vi har lite andra på gång. Vi kan ta av en nästa som vi snackar om där. Så imorgon kväll ska vi spela in en hiss eller diss faktiskt. Mm, en hiss eller diss till. Ja. Och det är jävligt många som tjatar om poddavsnittet. Men ja, det vet ni varför. För det var för att jag var iväg igår och jag kom hem idag. Ja. Därför spelade inte vi in någon podd igår. Men vi kommer spela in det imorgon och det kommer släppas en sommar. Så det kommer komma in en video idag och en video imorgon också. En podd på om söndag eller måndag. Ja, exakt. Och till dess, ta för fan hand om varandra. Ta hand om varann. Så hörs vi. Kärlek. Nej, inte vad fan det är för jävla larv. Vi hörs i nästa video. Vi hörs i nästa video. Ja, bra. Hej.